Jag skulle ju aldrig slå någon som inte slår. Någon slags moral måste man ändå ha på, tycker jag. Jo, det, alltså det är väl ganska hög riskfaktor. Det är det ju. Och det är också det som gör att det blir... att det känns... spännande. Det måste ju vara... det måste ju vara lite som står på spel för att... man ska vilja hålla på med det här. Det är som en actionscen från en actionfilm, fast live. Det är akrobatik. Det är så mycket liksom... man måste absolut vara stryktålig för att tycka om att hålla på med. Och ha... ingen större självbevarelsedrift. Då får man träna bort den. Alltså man kan inte gå på, man kan inte gå och kolla på wrestling om man inte tycker om våld. Jag skulle ju aldrig säga till min mamma att komma och kolla på det här. Ladies and gentlemen, give it up for Stockholm Wrestling on One. Jag gick på en gala. Jag blev jättetaggad på en gång och sen var det ju bara män då, bara snubbar, väldigt snubbiga snubbar med väldigt snubbig jargong, och jag blev ju både provocerad och uppmuntrad att själv börja då. Men de flesta som känner mig fattar nog varför jag vill hålla på med det här. Så att det var ganska självklart början. Och det första folk frågar ju om det är ont. Och det gör det ju. Men man känner ju inte så mycket att det gör ont under själva matcherna. För då är man ju så mitt uppe i det. Och det triggar ju igång också en jävla massa känslor. Man presterar ju bättre också om man har lite ont. Och sen så själva slagsmålet i sig är ju väldigt... man får ju en väldig adrenalinkick. Anledningen varför jag liksom tycker att det är så jävla nice att puckla på en annan person har ju, är ganska könat. Ja, det har ju ganska mycket att göra med att det är män och att de är jävligt snubbiga, odrägliga. Ja, men det är liksom klyschan av en odräglig mansperson. Det är okej att göra just det vi håller på med. Men det är just att möta de här specifika personerna också. Att få testa sina krafter. Hur mycket orkar jag? Klarar jag av den här? Kan jag ta den? Liksom? Att få känna av vad ens nivå ligger på. Jag är väl jävligt arg generellt. Och här får jag liksom... projicera det av olika anledningar på olika personer som... vet vad de ger sig in på när de kommer upp hit också. Jag tänker att det är en tillgång att kunna vara arg så länge man använder det till. Kan portionera ut det här på något sätt. Och det är bättre att jag står här uppe och slår folk
under någorlunda kontrollerade former än om folk går runt och är arga på stan. Liksom. Jag skulle nog säga att jag är så... Jag strävar ändå för att vara en fair fighter. Att inte använda några fula knep och så vidare. Utan jag tycker att tekniken ska räcka. Det är inte som att Messiah Hallberg har satt mig mot döden för att han tror att jag kommer vinna. Det är inte... Jag är nog medveten om vad han håller på med. President Messiah. Men mitt mål med den matchen är ju inte att vinna, utan det är att vara så länge som möjligt i ringen. Att inte ge upp. Men man vet ju aldrig vad som kan hända. Det finns ju alltid en chans. Det gör det ju, även om han är obesegrad. Och jag har ju som sagt inte gått en singelmatch innan. Den här är min första riktiga match, så att säga. Så jag tänker njuta av den tid jag får där mot döden. Och hoppas att jag kommer vara i form till att köra fler matcher efter den. Det som är den största rädslan, att åka på någonting så att man måste lägga av. Det var ju jättetråkigt. Speciellt med att jag precis har börjat.